I don't have to tell you things are bad. Everybody knows things are bad. It's a depression. Everybody's out of work or scared of losing their job. The dollar buys a nickel's worth. Banks are going bust. Shopkeepers keep a gun under the counter. Punks are running wild in the street. There's nobody anywhere who seems to know what to do, and there's no end to it. We know the air is unfit to breathe. Our food is unfit to eat. We sit watching our TVs while some local newscaster tells us today we had 15 homicides and 63 violent crimes, as if that's the way it's supposed to be. We know things are bad, worse than bad. They're crazy. It's like everything everywhere is going crazy, so we don't go out anymore. We sit in the house, and slowly the world we're living in is getting smaller, and all we say is, please, at least leave us alone in our living rooms. Let me have my toaster and my TV and my steel-belted radios, and I won't say anything. Just leave us alone. Well, I'm not going to leave you alone. I want you to get mad. I want you to protest. I don't want you to riot. I don't want you to write to your congressman because I wouldn't know what to tell you to write. I don't know what to do about the depression and the inflation and the Russians and the crime in the street. All I know is that first, you've got to get mad. You've got to say, I'm a human being. God damn it. My life has value. Välkommen till den parallella verklighetens 2013. Till en alternativ värld i skuggan av den globala marknadens sammanbrott. Till en möjlig tillvaro som har kastats in i en mörk medeltid, vilande på spillrorna av en svunnen västerländsk civilisation. Där marodörer vridna på monstruösa vägmaskiner hänsynslöst härjar längs de farleder som förbinder megaställen. Förskansade mot de laglösa ödemarkernas uttorkade stäpper, vilket breder ut sig allt längre över kontinenten. Välkommen till en ny tidsålder under megakorparnas herravälde, där de besuttna lever ett förborgat liv i metroplexens tornade skyskrapor och dess otillgängliga skyddszoner. En privilegierad tillvaro av omättligt överflöd, oåtkomligt för dem som dväljs på gatorna och döljer sig i de dunkla gränder. De vanmäktiga och de hemlösa, förvisade till nordostzonernas och de urbana slagfältens skärseld. De lottlösa trasandarna som överlever på de knappa resterna av en svunnen tid och krossad amerikansk dröm. Övergivna och blottade i kölvattnet och kärnfamiljens sönderfall. Utlämnade åt en moralisk moras, där skiljelinjen mellan skurkaktighet och fri entreprenörsanda
har suddats ut. I en cynisk värld utan hjältar, helt blottat på heder. Där den största livslyckan utgörs av ett livstidskontrakt förseglat av ett korporativt trädskap. Välkommen till en skön ny värld. Ett flygande bilar. Artificiell intelligens. Cybernetik. Mänsklig kloning. Biomekanik. Cyberrymd. Virtuell verklighet. Rymdflygplan. Städer i rymden. Och baser på månen. I en rasande ny teknologisk utveckling med singulariteten runt hörnet. Där giriga transnationella storföretag har ersatt de gamla nationerna. Det väldiga bolagskrig rasar över marknadsandelar istället för världskrig över ras, tro och territorium. Allt i skuggan av en ekologisk katastrof, klimatkollaps, ökentorka, sandstormar, pandemier, jordbävningar, tsunamis, orkaner och översvämningar. Välkommen till Night City. En överbefolkad multikulturell smältdegel som vildvuxet breder ut sig längs Kaliforniens västkust. En sprudlande megastad med neondränkta nätter, snogdunkelt ljus, mörka gränder och regndränkta gator. Ett postmodernt Sodom och Gomorra. Ett gränsöverskridande skymningsland på livets yttersta kant. Där allt är möjligt och inget är bestående. Där dödliga blodsporter återspeglar gatans hårda verklighet. Där man tvingas att äta för att inte ätas. Där ett ögonblick av medkänsla eller tvekan kan vara skillnaden mellan liv och död. Ditt liv eller din död. Välkommen till den mörka samtiden